Det er nesten igjen da, før du sitter her.
Ja, Selma, Telsbusan oppfører seg fint, han. Ja. Ja, her er han. Det så han her i vår også, da. Så han er fin ut. Har han fått trenet bra i sommer? Ja. Han har fin utvikling. Ja, ja, det tykker jeg. Så det har vært ikke noe problem med den hele tatt? Ikke noen skader eller noen ting? Nei, nei. Han har vekst lite, men, men ingenting annars. Nei. Og nå er du forbereder til start til sommeren? Ja. Ja, vi får vel börja med litt istrav nu efter årsskiftet. Ja. Han, du er godt fornøyd med den fortsatt? Du er godt fornøyd med den? Ja, ja. Kjempefin hest. Ja, ja. Takk. Da får du trene på i vinter, så får vi se deg i programmet på vinteren da. Det skal jeg. Ja, da lykke til videre. Takk. Ja, Per Ludvig, nå kjørte det et fint hit. Den er to år bare, er det ikke det? Jo. Ja, det gikk jo veldig fint da. Ja da, nå har jeg vært inne i en vekstperiode og var vel ikke helt fornøyd med den løse banen heller. Så, men på bortre langsida, det var litt fastere, det travet oss med klokke. Så. Ja, dette her blir traver. Ja, dette her blir traver. Ja. Det er ingen problem. Så bare håper du får kjøringen, da. Ja, vi får håpe på det. Ja, nå har du ute kjørt litt. Så jo nok så tøff ut, da. Hun gikk på ordentlig. Ja, hun var pigg. Ja. Hun ligger på en del. Ja, jeg har hørt det. Hva skal jeg si, når har en god del grunnlag? Nei, sånn her har hun ikke det? Ja, hun har 150 000. Ja, hun var, så jo på det at det var type. Ja. Hvorfor har hun ikke startet på en stund? Hun startet i augusti. Ja, ja. Hun hadde senskade for året. Åja. Oh, hun har ikke startet så mye siden hun var tre. Og nå er det på gang skikkelig igjen? Ja, det tykker jeg. Ja, det var jo veldig fin å se på da. Ja. Så det har vært en fin jobb for dette da? Ja, det... Vart ikke sliten i dag? Nei, det var ikke. Nei. Nei, da. Men det, du er fornøyd med nå hvertfall? Ja, ja, det er jeg. Da får jeg ønske deg lykke til videre. Ja, takk. Ja, da har jeg vært ute og kjørt. Hva synes du? Jo, det var kul å se meg tillsammans med andre hester. Ja. Og hun verker tykke at det var roligt. Ja. Hva, hun har blitt 4 år, er det så? Ja. Har du startet med henne, eller? Startet? Nei. Nei. Hva har du slitt med? Har det vært noen utfordringer? Ja, bakdelen. Fungerer ikke helt? Nei. Men så har travet fint nå, gjorde du ikke den? Ja, i de her farterne så er det jo ok. Ja. Men det er jo bak som vi behøver jobbe på, særskilt venstre bak. Er det noe hevelse eller noe sånt der, eller er det... Hva ser du? Er det noe spesielt med det? Er det noe... Det er bak, venstre bakkne som... Sliter litt med det? Ja. Ja. Men det, hun var rent i trav i den farten som hun gikk i nå da, hvertfall. Ja, det var jo. Så det er jo bra. Ja, så det er bare trenet på, det er ikke det? Det känns väl som det. Ja, ja. Så men kanske Nina kan hjälpa till lite grann med muskulaturen. Ja, ja. Att det kan vara att sitta lite där. Mm. Ja. Jag tror. Ja, då har vi uppfört sig fint och så det är bara att träna, är det inte det? Jo. Ja, lycka till vidare. Tack. Sunbo Hero var det? Sunbo Hero är det. Ja, han är snill, rolig, fin häst. Ja, ja. Har inte alltid varit det kanske? Lite lat, men han rör sig. Nej, det gick ju fint nå, gjorde det inte det? Jo då. Ja. Det tror jag. Ja, vad ser du? Du körde lite sen. Vad ser du? Han, det ser bra ut. Ja, men nu först är fint och tränar på, travar på. Ja då. Ja. Så den är lite liten, men den kan ju växa kanske lite grann till också. Ja. Men det är fint steg in, är det inte det? Jo. Har det varit några utmaningar med den eller har det varit några skador eller sånt eller? Nej, nej. Nej, så det är bara för träna. Ja. Tränger lite mer fart kanske. Ja. Ja då. Lite mer sällskap. Ja, ja. Bli med på några fler träningar. Ja. Ja. Ja, får lycka till vidare. Ha lycka till vidare. Ja, tusen tack. Jag är framme med käppen, men jag måste hämta mycket på ett gång. Marita, som syns hur dagen har varit? Oj. Ska du filma mig nu när jag är så förkyld? Jag tycker det har varit en väldigt bra dag efter omständigheterna. Vi hade ju många som inte kom. Men ändå väldigt bra tycker jag. Och de som är här har ju fått väldigt mycket god hjälp. Då. Ja, hästar var fina, var det inte det? Ja, väldigt fina hästar. Och det är så att det hörs som folk är förnöjda med att de får träffas och köra samman och träna samman. Ja, det är inte minst viktigt det, att man får träffas. Ja, ja då, nu var det lokalkörning här igår, eller iskörning här igår. Ja, bara... Det var mycket på en gång. Ja. Och det är ju många av dem som var med igår som brukar att vara med när vi har samling då. Ja. Och det startar med fällesträningar utöver och fortsätter. Ja, i december. Ja. Ja. Så där är det bara att möta upp dem som kan. Alla välkomna. Ja. Ja, då får vi hoppas det kommer fler på fällesträningarna och så att det blir travar av dem. Det gör det säkert. Det är det säkert. Ja, Eva, da var det noen to år og eldre. Hva sier du om dette? Ja, ja, det var et samlet felt. Det var bare en lilla som kom efter. Ja, men det... ja, alle kjempet bra, tykker jeg. Ja. Hvordan så de ut ellers? Var det noen skader eller noe sånt du nei, så på? Nei, jeg kunne ikke
se några skador. De verkar friska allihopa. Ja. Det finns ingenting som är avvikande. Nej, travar rent och fint då. Det gjorde de också. Var det första gången du är med till start? Vad syns du? Ja, jag tyckte det var jättekul. Ja, ja. Och ett bra initiativ. Ja, det var lite folk, lite häst idag, men det har varit mycket mer folk för mycket häst för. Mindre snö kanske kommer mer folk. Ja, det är det. Det är så enkelt. Så det är bara att träna utåren och så blir det travra så här, gör det inte det? Det tror jag också. Ja. Nina Magnusson, ja, du kom här med pulsmätare idag och satte på hästen. Ja, precis. Du håller kurs i bruk av pulsmåler och laktatmåling och sånt, skjønner jeg? Bland annat det. Ja, precis. Vi har puls- och laktatmätning och hur man kan jobba med det i träningen. Ja. Är det ett gott hjälpmedel, pulsmåler? Ja, jag tycker det. Ja. Men det är ju inte en ersättning för att sluta med känslan såklart. Men det är ett bra verktyg att titta på. Ja. Framförallt i kombination med laktatmätningen. Ja. Då är det spännande. Mm. Så det här reser runt i landet och håller kurs? Ja, det är ju inte så mycket i norra Sverige, men absolut, jag är tillgänglig. Jag bor ju nere i Göteborgsområdet. Mm. Och nu tog du på två hästar här idag. Vad så har du sett några resultat på det? Eller? Nu ska vi in och jag har precis spolat rent grejerna här nu. Så nu ska vi in och föra över filerna i datorn så ska hästägarna få se sina kurvor. Ja, så där kan du se hur det har tränat. Ja, jag tittar lite, man får ju en sammanställning då i klockan. Så jag tittade på det större kallblodet, femåringen. Hon var uppe i 204 som max. Så hon har ju inte brukat sig så mycket i de temporna. Och likadant den lite mindre hästen då. Där fick vi också en maxsiffra som inte alls var speciellt ansträngande. Men vi ska titta hur kurvan ser ut. Ja, det blir spännande. Ja. Ja Gunnar, det har vi hört på. Nå var det toåringer og eldre hester som kjørte i banen her, ja. Hva synes du om så her da? Nei, det er jo som vi sier når vi er rundt sånn nå, at vi ser ikke snart noen som går og drar et bein og traver dårlig. Kanskje det er det at det er noen av dem, men de møter ikke opp. Det er kanskje litt synd, for det er jo kanskje dem vi kunne hjelpe litt mer. Disse som var her i dag er jo ikke mye å få hjelp på, det er bare å... De må bare trene på, for det var jo klokkeren trav i samtlige av dem. Så ble jo ikke farten testet så veldig i dag, men de fikk jo et kjempefin gjennomkjøring og fint hit, altså. Så det var bra, det er veldig fine hester, og alle er ordentlig stelt og skodd, og alt ser veldig sånn fint ut, så her er det muligheter. Det er bare å fortsette å jobbe på. I pulsmätartrening, som Nina skal ha i Åmål søndag den 24.